ska nu be. Ge oss hem till mormor, fina, snälla, underbara mormor. Där på hemmet händer faktiskt alltid någon skojig, jag kan ta till lustig grej. Hemmet är dock väldigt, väldigt slitet. Det sa mormor till oss sammanbitet. Men nu har vi faktiskt lyckats skramla in en massa pengar för att rösta upp. Snart kommer mitt hjärtas fröjd och barnbarn hit. Det ska bli så trevligt att träffa dem igen. Jag bor här på hemmet och njuter utav livet. Ja, för vart jag än tittar så har jag ju en vän. Så ska du satsa någonting med dessa kort, då bor jag ju din. Jag trivs här på hemmet, det passar en gamling. Nu är det dags för gympa, kom hit, kjola hoppsan sa. Nu är det dags för gympa, det är träningsdag idag. Trampa först åt höger, sträck sedan på er med. Stampa sen med foten, ja precis så ska det vara. Nu så ska vi vila, pusta ut och bara vila. Vill ni veta, efter vilan vad sker då? Då är det dags för gympa, stampa hit, kjola hoppsan sa. Nu är det dags för gympa, ja ni gympa på rätt bra. Men Emil, nu stör gymnastiken. Ursäkta mig. Jag ville bara prata om mötet sen idag. Vem som håller fram kaffe och sånt som jag vill ha. För jag vill önska fika och bullar vore bra. Och såna torra kakor som gamla jag vill ha. För finns det inte fika, ja då vet inte jag om mötet kommer funka nu senare idag. Fruktig Emil gamle man, fika är något som vi båda kan. Vi lånar fika till din hand, oroa nu inte dig. Rör på er nu för snart är dags, mötet börjar alldeles strax. Nu kommer hemmet blomstra igen för några hundratusen spänn. Jag förklarar mötet öppnat. Vad sa? Jag förklarar mötet öppna. Vad sa han? Jag tror han sa att han förhalar mötet. Nej, att han förtalar Göte. Göte? Pratar vi om Göteborg nu? Ja, jag förtalar gärna Göteborg. Det ligger inte i Småland. Jag kommer från Småland, förstår du? Ja, vi kommer alla från ett litet land. Nej, vad pratar ni alla om? Sätt på hörapparaterna. Han förklarar mötet öppnat. Mötet är öppnat. Jaha, ja. Ja, men säg det då. Nu låter det bra, det. Låt höra. Dagens möte ska framförallt handla om hur vi på bästa sätt ska använda oss av pengarna som vi fick in genom förra veckans marknad. Ja, vilken storslagen marknad det var vi fick till där. Vi sålde som om vi aldrig gjort något annat. Frukt, grönsaker, begagnat. Ja, jag har inte sett så mycket först sedan den stora auktionen i Mariannelund. Ja, nog köpte folk mycket så att det blivit alldeles tossiga. När jag såg kassaskåpen fyllt med alla pengar i dagens slut så påminner den mig om den här gamla kappsäcken jag haft sedan jag var barn. På tal om marknaden, förresten Margareta, skulle inte dina fina barnbarn dyka upp idag? Ja, utan de hade aldrig marknaden gått så bra som den gjorde. Jo då, det kommer låta något ska ni säga. Det var så duktigt och hjälpte till så mycket. Ja, ni får titta och tacka dem när de dyker upp. Är ni klara med att prata om fantastiska barn nu? Eller kan vi få igång det här mötet kanske? Okej. Då så. Den första punkten på fika. Det var fika dags allesammans. Vi ska suga på lite kaffe. Och äntligen, jag undrar hur skulle det bli dags. Har ni några extra äpplen till lilla gubben? Men han är ju inte här. Lilla gubben vet alltid när man kan äpplen. Såg du det, Emil?
Han är nästan lika galen i äpplen som du är i sockerdricka. Finns det sockerdricka? Tyvärr inte, men det finns småkakor och bullar vi kan bjuda på. Men det här är ju en bulle för mycket. Heda mig, vad säger du? Spunk också, hur gör vi då med den som blir rättvist? Är ni klara med att prata om extra bullar nu? Vi har viktigare saker att tala om. Så får jag be om er fulla möjliga uppmärksamhet så får vi igång det här mötet snart. Då så, den första vi ska göra är att välja en sekreterare. Jag tar det. Åh, perfekt! En frivillig. Då behöver vi bara en ordförande. Några nomineringar. Den som blir ordförande kan få en extra bulle. Egon Lisen, välkomna. Ni är tidiga. Mormor! Vad kul att se dig igen. Hur mår du? Bara bra, mina små vänner. Men nu ska vi ha möte, förstår ni. Och besluta på bästa sätt. Ska man hålla pengar ner som länge sist. Är ni klara med vänligheterna nu? Eller är det för mycket att hoppas på att vi kan få igång det här mötet snart? Inte då, sätt igång du. Ni två kan stå ner här så länge. Då så. Vi skippar formaliteterna och går direkt på själva kärnfrågan som är... Var är Karlsson? Ja, precis. Vart är Karlsson? Eller, nej. Du har rätt. Var är han någonstans? Han brukar skippa möten. Där köter vi till sådant. Vi har chans att rädda hemmet. Om Karlsson hade velat varit här hade han varit här. Han var ju mot marknaden hela tiden. Ja, men han bor ju också här. Han sa att han inte hade några pengar och att han var världens största stackare. Så pratar jag jämt. Borde inte han bry sig över att stå upp det här stället? Man kan ju tycka det, men han är lite tjolahopp i huvudet ibland. Jag letar efter hans assistent förut, men jag hittar inte. Det dyker upp när det passar dem. Ja precis, nu behöver inte oroa er. Karlsson har... Ja, vad heter den assistenten? Just det, Lillemor. Hon är bra på sitt jobb. Nu är jag trött på alla konstanta avbrott. Antingen så pratar vi om hur vi ska använda pengarna för att rusta upp det här fallfärdiga hemmet. Eller så struntar vi det och låter kommunen vräka oss innan månaden är slut. Inte då. Förlåt oss. Sätt igång. Då så. Angående pengarna. Jag har länge velat göra om vårt badrum. Nej, jag vill renovera köket. Och jag vill ha en spegelvägg. Jag vill att vi ska köpa oss en hoppborg. Men är vi inte lite gamla? Nej, nu drömmer vi oss bort. Men hur ska detta gå? Kommer de överens? Jag har ingen aning, är det lunchdags snart? Och jag hoppas det, för detta börjar att gå överstyr. Det är en pool som är fylld med choklad här på hemmet. Där badar vi. Och en lina som går mellan husen i luften. Där dansar vi. Men glöm inte bort hur gamla ni faktiskt är. Jag har länge velat svävat lite i luften. Jag vill skrika ut mitt vårskrik och leta reda på bik. Jag vill leta reda på min pappa och kanske till och med min mamma. Men du sa att hon var död. Vi ska riva både tak och golv, kanske måla om i någon rolig färg, handla på Ikea. Nu förändrar vi det här. Vi kan köpa en helikopter att ta på hemmet. Vi kan flyga runt, det vore sunt. Vi kan bygga ett torn och få utsikt över staden. Det vore kul. Men försök komma ihåg vad pengarna ska användas till. Tänk ett avsystem som faktiskt fungerar. Det vore bra. Det vill jag ha. För vintern. Det låter bra. Det kan jag ha. Ja,
Då låter det ju som att vi har en plan för pengarna i alla fall. Hör ni där, vi kommer kunna rädda ålderdomshemmet. Ja, du kommer kunna bo kvar här. Med alla dina vänner. Och vi med henne. Men vi behöver fortfarande prata vidare. Det finns än många beslut som behöver fattas. Ja, vilken firma ska vi använda oss av för att renovera kök till exempel? Eller för installering av solpaneler? Men tyst då, jag hör inte vad de säger. Jag sa inget, Karlsson. Det var din mage som kurrade. Struntprat, du pratar hela tiden. Ja, nu till exempel så pratar du nästan som munnen går av din lillebror. Men du pratar ju, och jag heter inte lillebror. Jag heter... Tyst! Och flytta på din lillebror. Du står i vägen så jag inte ser vad som händer. Aj! Oj, aj. Det där är min fot. Din fot i vägen. Om du bara stilla ska jag... Jag hör inte vad de säger. Jag får ge mig den där. Vad säger de? Det pratar om pengar. Ja, precis. Som jag trodde. Så verkar det ha beslutat sig för att det ska rösta upp huset med det till slut. Ja, det var ju väntat. Tyst! Inte knyst vill jag från dig. Inte knyst. Men jag hör du andas, lillebror. Jag heter faktiskt... Sluta andas, sluta tyst! Så ja. Det pratar om vilken rörmokarfilm jag ska använda. Och mycket det kommer att kosta. För tydligen har det råd. För tydligen ska bara marken ihop. Det var som. Det var inte illa. Får jag andas nu, Karlsson? Nåväl. Flåsa på. Jag har hört det jag behöver höra. Det var inte illa vill jag säga, lillebror. Jag heter faktiskt... Lillebror, tyst! Sluta svamla! Följ med mig. Jag är det som kommer bli kuckelimuck. Så skönt att allt är beslutat nu. Jag kollar upp numret till rörmockern och solcellsinstallatören. Har du hunnit ringa Antisimixen som vi pratade om på mötet? Ohyran är bara äta på maten. Nej, men jag gör det imorgon. Låter bra. Du, det finns ett äpple kvar. Vill du ha det? Visst. På tal om mat, jag ska ringa Antisimixen så snart jag kan. Du är bra på att skämta, du. Tack. Förresten, vill du höra ett av mina skämt? Okej. Det var två får som möttes på en äng. Det ena fåret sa bä. Då tänkte det andra fåret attans. Det tänkte jag säga. Inte jättebra, men helt okej. Helt okej faktiskt. Tack för allt idag, mormor. Ja, vi ses om några dagar. Vi och fasa! Nu är det klippt! Vad har hänt? Vad skriker du för? Ja, det var ju rena helveteskapet. Pengarna! Alla pengar är borta! Har någon tagit pengarna? Vad händer då med hemmet vårt? Vi måste luska reda på vem som är en skyldig. Det är säkert någon här. Du ser väldigt skyldig ut. Den som anklagar någon annan, den har någon skum på lut. Den som gjorde det borde erkänna sitt brott nu på en gång. Skyll inte på varandra nu, vi vet ej vad som hänt. Det var du, det var du. Någon. Sluta skyll på oss för det var inte vi. Det var ni, det var ni. Ni har äntligen så konstigt och ni kunde bara inte låta bli. Den som nämnde han glömde du Emil. Maskopi men han är absolut. Nej, nu har jag fått nog. Ni har inte något fog för att anklaga varann. Så lägg nu av. Vad du för du ville säkert köpa någonting till lilla gubben dig. Just fick dig. Det var du för att du kunde inte tåla att vi inte lämnar över snickrande till dig. Det var du för du ville till Birka. Det var ni alla tre som ett team. Det var ni allihop i ett gäng. En komplott, nej nu börjar ni igen. Så lägg nu av. Mormor, vad ska ni göra? Hur ska ni ta reda på vem som faktiskt har tagit pengarna? Ja, hörni, jag vet faktiskt inte. Någon behöver undersöka saker närmare. Ja, någon med stor intelligens. Och fantasi. Någon som kan tänka utanför boxen.
och som har sin energi kvar. Ni två, ni kanske kan ta en titt på det här. Kanske ta reda på något. Ja, ni kan titta runt lite och ställa några frågor. Ja, det kanske vi skulle kunna göra faktiskt. Ja, det kommer nog inte skada direkt. Men om vi ska göra en riktig undersökning så behöver vi lite prylar. Som vad då? Anteckningsblock, bandspelare, kamera och något att äta och sånt. De grejerna kan ni plåna till mig. Spring och hämta det på mitt rum, är du snäll. Absolut. Okej, så hör ni mig alla. Jag och min bror ska genomföra en utredning här. Vi hoppas på att ni alla kommer att samarbeta. Och vi kommer börja med att intervjua er som vittnen och potentiella förövare. Vi kommer först att undersöka brottsplatsen. Sedan kommer vi intervjua er och ställa en rad frågor. Ni kan återgå till era rum och invänta intervjun. Då ska vi se. Titta här, ett par fotspår. Tjuven måste ha haft normalstora fötter. Personen måste ha smugit väldigt tyst för att inte sätta igång inbrottslarmet. Ronja är uppväxt i skogen. Hon kan smyga tystare än någon annan. Skåpet är så tungt att endast en överdrivet stark person skulle kunna lyckas lyfta det. Ronja är inte så stark. Pippi är väldigt stark. Men hon har stora skor. Titta på märkena. Det som öppnade skåpet använde verktyg. Emil har en massa verktyg i snickarbo. Men han är inte så stark. Eller bra på att smyga. Det är nog bäst att vi intervjuar alla på hemmet så vi kan få fram mer information. Okej, så vi har några frågor om vad ni gjorde under kvällen och natten då brottet begicks. Och om ni såg eller hörde någonting misstänksamt. Vi ber er svara ärligt och med så mycket information som möjligt. Är alla med på det? Någon som har en fråga? Är ni redo? Då kör vi igång! Du tog en powerwalk i korridoren klockan 7. Det stämmer, ja det stämmer. Du drack choklad vid klockan 9. Jag drack chokladen, jag visste jag drack chokladen. Vid 10 hörde du ett ljud från Karlsons latitud. Vid 11.33 tog du en kopp till. Ja det stämmer. Städade ett golv vid 21. Det stämmer, ja det stämmer. Du låste kassaskåpet vid klockan 5. Det stämmer, det stämmer. Du har bra en vanlig dag. Ja visst det stämmer. Vaknade du upp någonting ikväll? Ja visst ja, jo ja visst ja. Hörde du något misstänkt denna kväll? 10.55 så somnar du igen. Såg någon någonting i natt? Du tjuven smög någonting på hemmet. Nej, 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 nej. Tjuven verkade stark, säg vad är du? Inte jag, nej, inte jag. Tjuven hade verktyg, vad är du? Inte jag, nej, inte jag. Med rätta fötter, säg vad är du? Det var det inte. Tjuven verkade stark, säg vad det är. Inte jag, nej, inte jag. Tjuven hade verktyg, var det du? Inte jag, nej, inte jag. Säg vad det du, säg vad det du. Det var det inte, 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 inte. Det var mycket information då. Verkligen. Det verkade som att alla rörde sig runt omkring här på hemmet under natten. Vi kan inte utesluta någon. Nej, men det finns inte heller några överhängande bevis som pekar på någon speciell.
Har vi inte fler vittnen att intervjua? Ja, har ni verkligen intervjuat alla här på hemmet? Ni har rätt. Det saknas två vittnesmål. Två säger ni? Ja, då kan vi gissa vilka det är. Karlsson. Och hans assistent Lillemor. Då går vi till Karlssons rum nu på direkten. Oj, vad mörkt det är. Ja, man kan ju inte se någonting. Kolla väskan. Jag tyckte att jag såg en ficklampa där bland annat. Penna. Vad är det här? Ett äpple? Ah! Lilla gubben. Kamera. Aha. Hallå. Knack, knack. Prova att tända lampan. Lillemor förmodar jag. Ja. Det heter jag faktiskt. Angenämt så var det färdigdammat här. Vad kan jag hjälpa dig med? Var är Karlsson någonstans? Visst är han som bor här? Ja visst. Vad gjorde han igår kväll? Vad gjorde du igår kväll? Inte mycket. Gnällde på mig. Världen, luften. Mig igen. Saker jag inte förstår. Jag skötte mitt jobb. Ja, det vanliga. Så var det Karlsson nu? Han sover middag. Han blir så fasansfullt trött av att gnälla. Vad gör ni själv? Städar. Mitt jobb går oftast ut på att städa. Efter Karlsson. Hur tycker du att det är att jobba för honom? Hur är han? Undrar ni vad jag tycker? Fråga om min åsikt. Ja. Det har aldrig hänt mig förut. Jag ska berätta. Jag ska säga vad jag tänker. Nej! Nej! Stoppa musiken! Jag... Var självaste lillebror. Jag heter faktiskt... Ingen tjafs och ingen sång. I det här huset är jag som sjunger. Varför gömde du där? Jag gömde mig inte jag. Lillebror? Så middag. Du har vaknat nu. God morgon. Ja, ursäkta att du bara klampar in så här, men vi undrar om ni har hört att det har skett en stöld ifrån hemmets kassaskåp under denna natt. Vad säger du? Alla pengar borta? Och fy sämst. Och nej, ja nej, ja, vi är 100 000% oskyldiga. Så ni har ingen aning vem som kan ha tagit pengarna? Nej, tyvärr. Vi vet ingenting. Och oskyldiga som lamm. Den som öppnade skåpet använde verktyg. Du har en hel del verktyg där, ser jag. För att reparera propeller med, såklart. Tjuven hade lyckats lyfta ner kassaskåpet, så en mycket stark person vi letar efter. Jag förstår. Tyvärr är vi rätt svaga båda två. Tala för dig själv. Lillebror antagligen den klenaste person jag mött. Jag däremot en fantastisk kraftfull man. Jag heter faktiskt... Kanske världens starkaste. Jaså? Men du är nog inte stark nog att lyfta ett kassaskåp, inte. Vad säger du? Jag ber inte med sig att fjuta kassaskåp på någon hylla, inte. Vem sa att det stod på en hylla? Sa jag. Vem? Jag menar en symbolisk hylla. Rent billigt talat alltså. Jag är väldigt bildig, bildar och bildad och allt sånt. Eller hur, lillebror? Jag heter... Ja, jättebildad. Kan du försöka lyfta den där tunga verktygslådan där? Den verkar väga ungefär lika mycket som kassaskåpet. Eller är du för svag? Jag? För svag? Aldrig. Nu ska vi se här. Ser ni? Jag rubbar nästan. Jag ska bara... Lite till. Den kommer nu. Ah, såg ni? Den rörde sig. Som ni ser kan han inte lyfta verktygslådan. Han är alldeles för vek. Lillebror, vad har sagt om att prata om mig på det här viset? Eller prata alls? Jag heter faktiskt... Ingen chans. Jag är mest fantastiska, mest underbara, snygge, smarte Karlsson. Hej,
flytta dig, jag är fint besök. Hej du, undan nu, sjunga plagg och stök. De har kommit hit för att beundra bara mig. Se hit, jag är här, min propeller är där. Jag är en lång och tjock man. Herr Karlsson, det är jag. Se vad jag glänser. Se min keps, visa respekt, gå ner på knä. Så varje herre och dam, ta fram mitt block och penna. Så lovar jag er, ni får en signatur. Herr Karlsson, det är jag. Se mina muskler. Jag är bästar som en hästled, som ett lamm. Jag flög igenom en storm och jag räddade en dag min nöd. Jag är en otrolig man. Se Herr Karlsson. Ja, det sammanfattar mig rätt så bra. Men att du inte kunde lyfta verktygslådan visar att du var oskyldig. Jag bryr mig inte om någon. Eller just det. Ja, du är det ju. Som jag sa, helt oskyldig, som ett lamm. Ja, du sa det. Vi får väl undersöka saken vidare. Men lämna inte hemmet på de närmsta timmarna. Vi är tjuven på spåren och kommer snart få fatt i honom, ska ni se. Ingen fara, småbarn. Vi kommer inte gå någonstans. Bra. Hej då så länge då. Lillebror, vad var allt det där? Vad har sagt om att prata med dem? Jag försökte bara rädda situationen. Och jag heter faktiskt... rädda situationen? Pizzan! Om det var någon som räddade något här så var det jag. Med min list och min fantastiska personlighet så kommer jag komma undan. Jag har verkligen utfört varenda liten del till perfektion. Ja, jag blev lite orolig ett tag när du verkade försöka lyfta verktygslådan. Tur att den var för tung för dig. Annars hade det sett misstänkt ut. Den var inte alls för tung för mig. Jag spelade bara med min roll för bra. Ja, jag trodde ett tag att du var på väg att förstöra hela planen på grund av ditt ego. Men det går inte alls svårt. Jag kan lyfta den där när jag vill. Men det vill jag inte. Så nu fortsätter jag packa. Planen till Mali som jag bokat avgår om 2 timmar. Du har väl bokat min biljett i rätt namn, hoppas jag. Lillebror, se på mig. Du har jobbat för mig flera år. Så sluta låta dig börja packa min väska nu. Malis väntar. Jag heter faktiskt Lillemor. Vad sysslar du med? Tänkte du sjunga nu? Jag tänkte bara att... Om det är någon som sjunger mer så är det jag. Fortsätt packa nu. Jag har massa finurliga planer som ingen annan vet om att jag har. Jag ska ta alla pengar och sedan spendera dem på vad jag vill. En och annan ångmaskin. Herr Karlsson, vilket geni, har inga gränser. Jag är grym, tränar på gym, slut som en räv. Så varje kille och tjej bör kläla i stoppet för mig. Jag är en fantastisk man. Vår Herr Karlsson. Jag har länge planerat och väntat. Och nu har det till slut lönat sig. Jag har lurat de gamla som åsnor. Och lite till jag styrde dem dit jag vill. Jag slog till. Jag slog till. Och de på hemmet är nu mer som majonetter. Med ett blink följer de nu min missa vink. Så dansa för mig och le. För nu flyttar jag till HMV. Av den smartaste och den snyggaste. Den la coolaste och den bästaste. Den la fräschaste som är roligast. Mannen som är klart bäst av mig. Det är Herr Karlsson. Så tråkigt det här med inbrottet, eller hur? Eller menar, vem gör något sånt? Jag hoppas barnbarnen hittar tjuven snart. Ja, verkligen. Förutom de där pengarna så kommer ju hemmet att få lägga ner. Det gamla kommer bli spridda för vinden. Och vi kommer bli utan jobb. Åh, allt det här är mig så ledsen. Ska jag pigga upp dem efter mina skämt? Visst.
Vad kallas en iPhone när den går sönder? Jag vet inte riktigt. Apple pie. Okej, den var bra. Tack. Åh, jag är så hungrig. Men fokus nu, vad tänker du? Ja, Karlsson sa en hel del misstänkta saker. Men frågan är bara om vi kan knyta honom till brottet med det bevis vi har. Precis, vi får ta oss en titt på bevisen igen. Åh, barn, det är ni ju. Hur går det med utredningen? Vi vet inte riktigt ännu. Vi tänkte precis gå igenom ledtrådarna och gå igenom Karlsson och lillebror. Jag menar lillemors vittnesmål. Så vad har ni kommit fram till? Ja, har ni kommit på vem den skyldige är? Behöver ni hjälp med något? Ledtrådarna pekar åt lite olika håll just nu. Men om ni har något att äta så vore jag tacksam. Ja, det fixar jag. Okej, så vad ser ni? Låt se nu. Ni hittade fotspår ifrån en tjuv som kunde smyga tyst och inte sätta igång ljudlarmet. Något som var stark och kunde lyfta ner kassaskåpet från hyllan. Samt något som hade verktyg som kunde öppna kassaskåpet. Ja, här har ni. Ja, förresten. Vad fick ni med er från Karlsson? Ja, alltså han var ju misstänksam. Tack. Ja, han var ju misstänksam. Han gillar att stjäla äpplen den där. Du tror väl ändå inte att hästen kan ha stulit pengarna? Ha, så länge han inte kan gå på två ben och använda verktyg så är han endast en äppeltjuv. Jo, men tillbaka till Karlsson nu då. Ja, vi kan inte knyta honom till brottet mer än det andra. Det har också minst en stark koppling till stölden. Jo, men det stämmer ju. Ronja har ju erfarenhet av att smyga tyst. Emil har massa verktyg i sin snickarbod. Och Pippi är stark. Hade det inte varit för att det bara fanns en uppsättning av fotspår så skulle jag tro att det var alla tre som jobbade tillsammans. Där sa du någonting. Så är det naturligtvis tillsammans. Vad säger du? Menar du att de tre hjälptes åt? Inte dem. Malin och Jonas. Nej, Karlsson och... Lilla gubbe. Nej, Karlsson och lillemor. De hjälptes åt. Precis. Lillemor är liten och smidig som Ronja. Karlsson har verktyg till sin propeller. Var och en är de försvaga, men tillsammans orkar de lyfta ner kassaskåpet. Och anledningen till att vi bara såg ett par fotspår var för att Karlsson flög in. Ja, men nu begriper jag ju allt. Bra jobbat, ungar. Vad är tjur och kimmer inne, vad händer? Ja, ni verkar glada nyheter. Så berätta då. De har kommit på vem den skyldige är. Det är Karlsson. Och lillemor! Vad gör vi nu då? Vi behöver gripa honom. Jag tror vi behöver få någon typ av erkännande först. Så ni inte bara ljuger och kommer undan. Det har du rätt i. Låter som att vi behöver en plan. En plan. Vilken typ av plan? En plan som får Karlsson att avslöja sig själv. Vi vill hjälpa till. Definitivt. Säg bara vad vi kan göra. Okej. Så vi ska alltså gillra en fälla för Karlsson. Fånga honom med fingrarna i kakburken. Kom allihop så gör vi en plan! Hur ska vi göra? Vi behöver en plan som bevisar om Karlsson har stulit pengarna och om han har tänkt att rymma och sticka iväg. Vi kan gilla en fälla, vi kan gilla en fälla så att Karlsson han fastnar i den. Och då har vi bevis, ja då får vi bevis och allt är löst. Och jag vet vi kan spänna upp en snara på marken. Karlsson han går i den och så flyger han upp i luften sen. Och vi har vad vi behöver, inte bra, vi borde göra hål i marken. Täcka med löv och sen så när Karlsson faller ner i den är han våran. Nej, hörre ni. Om vi dukar ett bord med alla möjliga saker och så, ja då lockas han dit ens. Där kan falla ifrån. Nej, hörre ni.
bygger en låda som är 4x4 meter lång. Och den hissar vi upp och släpper ner när Karlsson kommer. Nej, det fungerar inte att bara fånga honom. Vi måste få honom att avslöja sig själv. Men hur gör vi det? Jag vet inte, men vi måste komma på någonting snart. Och jag vet, vi kan låtsas att vi säljer propellrar med diamanter på oss. Man plötsligt har råd att köpa det. Så vet vi att han står i pengarna. Jättebra, han sa ju att han var så fattig. Senast igår, det minns jag. Och då får vi bevisen vi vill ha och kan fixa hemmet. Bra, då har vi en plan. Ja, ni två, kan ni fixa de prylarna vi behöver? Absolut, det är vi snabbt. Sedan kan vi bara ta upp er här. Okej, så vet alla vad ni ska göra? Ja. Bra. En fråga bara. När Malin och Jonas försöker sälja Karlsson-propellen, vad gör vi då? Precis, den lilla detaljen undrar jag också över. Ska vi stå här eller ska vi också köpa propellrar? Ja, hur många propellrar var ska vi köpa? Ni ska inte köpa propellrarna. Det ska Karlsson. Ja, vår uppgift är att invända att han tar fram pengarna och tänker betala. Då tar man på bar gärning. Bra, jag kan fånga honom med några med ninja moves. Och jag kan få henne i balans med min bysse. Och jag kan chocka honom med mitt vårskrik. Och jag kan tråka ihjäl dem med mitt årsmötesprotokoll. Okej, försök bara att få fatt i honom. Sådär, nu är vi redo. Jag spelar för säljaren, vad tycks? Tyst, jag hade något. Jag tror han kommer. Okej, då kör vi på era platser. Åh, det ska bli så kul att få tillbaka alla pengar. Äntligen kan vi renovera hemmet. Och äntligen får jag användning av min distanskurs i improvisationsteater. Men snälla, den är ju så fin. Men den skulle bli utan tecken världens snyggaste. Ja, onekligen. Det kan ingen säga emot. Men då måste du betala det dyra priset 100 kronor. 100 000 kronor. Och där var den här diamantprylla på pellen kostar inte ett öre mindre. Men de enorma summorna har jag ju tyvärr inte. Då är du nog inte stark, smart och cool nog att köpa den här dyrgripen. Lillebror, hörde du? En diamantpropeller. Ja, men ska vi inte skyndas till flyget då? Ja, det kan vänta. Den där propellern måste jag bara ha. Och nu när jag har råd. Jag får hämta en till propeller vi kan... väska vi kan lägga propellerna i. Godare försäljare där! Jag önskar köpa denna dyrgrip. Jag har aldrig redan nämnt och dessutom kommit över en viss summa pengar. Skulle inte hon hämta en väska? Ja, hon kommer tyvärr bli varse. Jag har inte köpt någon flygbiljett till henne. Ja, här. Ta en packning om du vill, som en bonus. Kan man fråga en så präktig person var fått dessa slantar ifrån? Ja, man kan ju säga så här. Ibland har det sina fördelar att bo med ett gäng halvdöva gamlingar på Lollonshem. Ingen koll på kassan. Aha! Nu har vi det, Karlsson! Allesammans! På honom! Era tuntar, ni kommer aldrig bli lika coola, snygga och jag rika som jag är. Aja. Karlsson, fånga! Ett äpple? Ha, jag äter inget sådana nyttigt trams. Nej, men det finns andra som gör. Släpp mig, det är ett otyck. Vad är det här? Jag är oskyldig. Försök inte, vi har allt fått fast det nu.
Det är oskyldigt, säger jag ju. Det var lillebror som har tvingat mig till allt det här. Det var lillebror. Karlsson, här är pengarna jag... Vad händer här? Ja, lillemor, vad är det här för väskor? Det är bara jag som ska resa bort en vecka. Titta, här är min packning. Allt är en komplott. Det var lillebror som tänkte sticka med alla pengar. Jag kom på det, jag tänkte just avslöja den rackaren. Det var lillebror. Lillemor, jag heter Lillemor. Och det där var droppen. Du har betett dig hemskt mot mig sedan dag ett. Och nu tar jag inte längre. Jag ska minsann säga dig något jag vill att säga under en lång tid. Nej, du kommer inte få sjunga. Du kommer inte lyckas tysta med denna gång. Det är jag som ska tala. Du kan aldrig förstå hur det är. Du klagar alltid på att jag är i vägen. Och du kan aldrig låta mig prata klart. Du pratar bara om dig själv och jag får stå bakom dig. Och om du tror du kan fortsätta så här, så har du bättre fel, det kan jag lova dig. För nu så är det stopp, jag sätter ner min fot. Jag kan inte låta dig köra över mig. Och du får faktiskt sluta kalla mig för lillebror. Jag heter faktiskt Lillemor. Jag heter faktiskt Lillemor. Sluta kalla mig för lillebror. Jag heter faktiskt Lillemor. Det borde inte vara så svårt. Det är bra nu. Yeah, yeah, yeah. Det är bra nu. Yeah, yeah, yeah. Tomma kämpar för att hjälpa dig. Tvätta, städa, diska, laga mat åt dig. Jag lider dina ord, jag i flera år. Men du tackar inte mig. Du vill bara själva mig. Och du får faktiskt sluta kalla mig för lillebror. Jag heter faktiskt Lillemor. Jag heter faktiskt Lillemor. Sluta kalla mig för lillebror. Jag heter faktiskt Lillemor. Det borde inte vara så svårt. Det är bra nu. Yeah, yeah, yeah. Det är bra nu. Yeah, yeah, yeah. Så Karlsson, har du något att säga? Jag förrädare! Hur kunde du bara överge mig? Jag som alltid varit så vänlig mot dig. Jag som alltid har ställt upp till dig. Som att du vore min egen bror. Syster! Och ni andra. Det kommer bli kaos här på hemmet härnäefter. Jag kunde varit på Mallis. Hör ni det? Men istället måste jag sitta här med ett gäng malliga pensionärer. Livet ska vara så orättvist för supersnillet! Du tar inte i lite, du. Ja, jag vill ha mina pengar. Ja, pengarna var ju aldrig dina. Och de kommer ju dig till användning också. Så sluta tjura nu, vet jag. Lillemor, hur har du orkat med honom i all dess år? Det förstår jag inte. Nej, inte jag heller. Jag orkar bara inte som man går på. Ja, det ligger nog något i vad ni säger. Jag tror att en av anledningarna till att jag hängde med så länge som jag gjorde var att jag helt enkelt slutade lyssna på vad han faktiskt sa. Det gjorde det lite enklare att jobba då. Men nu behöver du inte vara hans personliga assistent längre. Nu kan du jobba med oss andra här på hemmet. Åh, det låter underbart! Åh, det ska bli så kul att lära känna dig ordentligt, lillemor. Kom gärna med mig någon dag till mitt nya utgym som Emil hjälpt mig snickra ihop. Och om du snickrar någon gång så är det bara att dyka upp. Du är så välkommen så. Om du någon gång vill gå på en välgörande och uppfriskande skogspromenad så vet du vart du ska vända dig. Jag är faktiskt sugen att gå på en liten hike snart. Du kan ju alla följa med. Ni också. Ja, men jag då? Inte kan ni väl lämna mig utanför? Vet du, Karlsson? Trots ditt brott så tror jag faktiskt att den bästa medicinen för dig är att vara med oss så mycket som möjligt. Ja, jag instämmer verkligen. Det kommer bli en riktig kuckelimucke i det. Och det kommer nog göra gott, ska du säga. Hörrni barn, och allas våra vägnar. Vi har bara tacka er för att ni räddade vårt hem idag. Det var sannoliken fantastiskt gjort. Ja, tack. Verkligen, man tackar och bockar. Ett evigt tack från mig också.
Ja, man får väl hoppas att ni kommer och hälsar på er mormor och oss snart igen. Ja, det kan jag lova att vi kommer göra. Nej. Nu. Ja, det var med. Nej, men nu är det på, va? Ja, jag tänkte att ni får stå kvar en liten stund. Det är tråkigt att gå iväg så här sista föreställningen. Kan ni väl stå här lite längre? Bara jag får stå framför. För jag är ju störst och bäst och vackrare än Karlsson. Ja. Nej, men jag vill passa på, det här har ju varit, som ni förstår, ni som tittar nu, ett fantastiskt projekt. Och
Vi i Lekebergs revysällskap är så glada över att vi kan göra de här sommarprojekten. De här barnen har på 4 veckor lärt sig alltihop det här. Och jag tror det är i alla fall 3 stycken som aldrig har varit med förut. Det är fantastiskt egentligen. Det är värt en extra applåd. Men det här skulle ju inte fungera om vi inte hade våra ledare. Det är ju främst då de här tjejerna som har jobbat med manuset och regi. Och Elisabeth Brånsgård som står här längst till höger från mig sett. Det är alltså 9 år sedan du började med det här. Från att själv ha varit en liten revytjej en gång i världen. Och det är Elisabeth som är huvudansvarig för det här. Och hon är fantastiskt duktig. Det tror jag ni håller med om. Och förstår på alla sätt och vis. Och du får en liten extra. Varsågod. Och sen så har vi ju de här 2 snyggingarna här som också då båda 2 började som de här barnen. Elin som bara var 9 år tror jag vi har kommit fram till och Emma som var 11, hon var med första gången. Nu är de ledare här och det gör ju det här bara ännu bättre att det går till på det viset. Det är alltid jobbigt när man ska hålla i mick och massa grejer samtidigt. Jo, vad skulle jag säga mer? Ja, men de har ju kompisar som hjälper till också. För det är faktiskt så att när man kan få försöka göra en sån här produktion så att allt eller mycket av det som sker runt omkring görs också med hjälp av ungdomar. Till exempel då var tog Ella vägen, kom tillbaka. Ella Edlund som också har varit en sån här liten knatte. Som förra året var med och var ledare men som i år inte hade riktigt tid med det men som har hjälpt till att sminka och med kläder och så här. Du har redan fått en applåd men du kanske får en till. Och sen Alfred där uppe på hyllan, han kan ju inte gå ner. Men Alfred Grönqvist som sitter där uppe, han har ju också varit barn en gång fast han är 20 år idag. Och jag har ett kuvert åt dig och den här blomman är din också. Jättestort tack för att du har hjälpt till här. Och sen har vi våra kära popcornpoppare. Alltså det här gänget, de är ju suveräna. Kom upp och ställ er här nu. Popcorn är jätteviktigt på en ungdomsmusikal. Och det här är Shebon och Felicia och de är ju också liksom lite sprungna ur det här. Och eftersom jag inte visste från början att ni skulle vara 2 så får ni dela på ett kuvert. Men tack. Ja, många av de här kan ni få se på scenen. Här i vinter också. På baksidan av programmen som jag hoppas ni tar med er hem så har ni ju hela höstens och vinterns program på Sparbanksbörsen. Skulle det funka Alfred att de tar sista låten igen? För det är ju nästan någon slags kutym så här på sista föreställningen. Är ni beredda på det? Ja, men då kör vi det. Tack för i år. Tack allihop och tack för att ni kom. Det är det.